Over there, an enemy tank. We have lost objective Duff. Halfway there, we have the upper hand. We have taken objective Edward. Quad wipe. Fan tog allihopa där inne. Ja, men det blev en accent. Det var någonting som sköt på dem, så hade jag lagt ut tre miner så allihopa dog. Det var tre stycken. Ja. Ja, det blir roligt där med miner. Sådär. Busar. Oj, vad många. Om man tar bilen innan. Ja, om man tar bilen, den är så bra. That's a tank. We have lost objective Edward. You did it again. Tyvärr så dör jag varenda gång eftersom det händer precis. Han flyttar på sig precis när jag stod bredvid honom. Men nu satt jag en massa miner runt bilen och så flyttar han på sig och ställer den bara. Det är så jävla roligt. Det finns inte. Du måste ju testa det någon gång. Ändå leder vi så dåligt. Ja, du, det gör de på den här banan. Jag har lite raka spår. Där han kan finansiera det. Det är bra. Oh, vad hände? Ja. Jag trodde du såg honom, men jag sa ingenting. Jag sa emot den. Det ser ut som du sköt också, nämligen. Härligt. Jag tror jag.
Gjorde du? We have taken objective butter. Ah. Kommer allihopa här, eller? We have lost objective Edward. Hallå! Jag kör på mina mina. Där var knappar! Yes! Du fan! Jag fick ju 1125 på typ på 1125 poäng. Vilken bra! Jag kör, för jag kör närmare en mina, så kör han förbi den och så backar han tillbaka på de andra två.